Klart. Här har jag toaletten, måste kissa på mig ibland. För jag kommer inte upp ur sängen så jag kissar på de här papperna. Så jag har lagt papper här så att jag, för att jag skulle kissa på mig. Så jag har lagt massa toapapper här. Jag är inte snuvig, jag är inte förkyld, det hör ni på mig. Utan det är så att ibland så får jag bajsa i sängen för jag kommer inte upp. Så jag har papper här. Förstår ni? Så illa är det. Jag bajsar på mig i sängen för jag kan inte röra mig av smärta. Så jag får lägga, jag vet inte vad jag ska göra, jag får lägga korvarna någonstans. Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså, vad ska man göra? Alltså, förlåt mig, men det är sant alltså. Det är så jag lever. Jag har smärta, kronisk smärta som kommer när min stannar och jag kommer inte upp. Så jag har fått en sån här från min kompis. Här är det tabletter morfin. Som någon som har cancer jag har fått dem av. För den här personen har cancer. Och den har gett sina morfintabletter till mig. För att den har också problem med sin rygg. Nu drar jag min mobil så ni hinner se detta innan. Ska vi se. Här är alltså tabletter morfin. Ska ni få se. Ni som hittar på att jag ljuger. Spara detta så ska ni få se. Fucking fitto. Så vi kör inte bumbor de här. Jag är bara 1%, nu dör den. Men kom in sen igen. Den kommer dö när som helst. Jag vill tacka alla som har giftat. Men jag vill bara skynda mig upp den jävla fucking fittan. Folk går inte öppna för. Så. Här är tabletterna, kolla. Det är morfin. Jättehöga tabletter. Morfintabletter som är mot cancer. Jag har fått dem till min rygg tack vare den här personen. Jag är jättetacksam. 30 tabletter. Ifall det skulle hända att jag inte kan gå upp på toaletten så måste jag ha dem. Jag är jätterädd för att ta dem för min jättestarka. Skiter i det. Jag funderar på att ta bara en halv. Jag testar, jag är jätterädd. Leverantörskompaniet.